101. 101, ni förstår 100 klubbar i Fredrik. Den var så jävla efterlängtad. Fan vad gött, Fredrik. Fan vad gött. Första gången jag testade den nya jiggen. Ja. Fan vad gött, Jocke. Gött. Den är riktigt bra. Jävlar, den är bra. Kanske. Oj, den är tokig. Tror du att det är en 10 igen eller? Ja, det är en 10. Tror du det? Vad fan? Jag ska gärna få det bromt nu igen. Var det... Ändå så går det inte liksom. Ah. Vart är han då? Jag vet inte. Ah. Det kommer att ta tid alltså. Ah. Fan Fredrik. Oj, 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 oj. Kom igen då. Nu kommer han här. Nej, han vill inte visa det än. Oj, där kommer han. Oj, det är en chock! Den är fin! Det är en 10 till. Mungip i kroppen. Åh, du Jocke! Den fisken! Herregud! Oj, Joakim! Jävlar Joakim! Vad fan! Kolla vilken jävla huvud! Jävlar! Hur fan ska vi mäta den? Den får inte plats här nästan. Jag filmar. 119. 119. 119 centimeter. 119 centimeter. Fan. Det är lite så får vi innan vi kommer. Ja. Jävlar, Jocke. Jädda! Nej, jag når inte. Nej, jag ser det. Det var grosfan. Man drar direkt, eller? Nej, jag vet inte. Han har vilat i hoven. Åh, oh, han är pigg igen. Han är pigg. Men jag får ingen bra vinkel. Nej. Jävlar, vilken fisk, Jocke. Ja, vi driver oss fel håll. Vi skulle tagit den på andra sidan. Åh. Kolla lite. Vilken maga han har. Åh, oh, vad stor den är. Åh, oh, oh, där är det. Hej då, fisken. Åh, gött Jocke! Det är fan vad härligt! Det är fan vad gött! Jag älskar regn! Ja.